Startbilen rullar. Det är tredje loppet. Vi för tre lunch dubbel två. Kjellan Berglunds lopp. Där vi ser ett Lindsey Vonn. Två Make It Best. Tre Juvelos. Fyra Firefighter. Fem Corianos. Sex King of Mine. Sju Benita. Nio A Real Hit. Tio Rely on Me. Elva Look Moonlight. Och 12 Superstore. Och det är 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi är i galopp för ett Lindsey Vonn. Vi har motledning 6 King of Mine. Får i rygg 2 Make It Best. Först i andra spår 4 Firefighter med sen som fjärdes följer 3 Juvelos. Har i sin rygg 5 Corianos. Vi har sen 10 Rely on Me. Vi har via tredje spår 7 Benita. Längre ner följer sen 11 Look Moonlight. 12 Superstore efter en lucka 9 A Real Hit. 6 King of Mine i täten. 2 Make It Best följer i rygg. Vi har fram via tredje spår och 5 Corianos. 500 meter passeras på 15,0. 6 King of Mine i täten. Nu med 5 Corianos nät på utsidan. Vi har rygg på ledaren 2 Make It Best med sänden i andra paret utvändigt får vi 4 Firefighter. I det tredje paret invändigt 11 Look Moonlight. Vi har med sen på innerspår 7 Benita. Vi har i andra spår 3 Juvelos har i sin rygg. 10 Rely on Me. Sen följer 12 Superstore. Strax varvning med 6 King of Mine i täten. Varvet på 15,8 led med 5 Corianos i andra spår. Rygg på den följer 2 Make It Best. I det andra paret utvändigt följer 4 Firefighter. I det tredje paret invändigt 11 Look Moonlight. I andra spår 3 Juvelos. Sen följer invändigt 7 Benita. Vi har med 10 Rely on Me, 12 Superstore och 9 A Real Hit. 6 King of Mine i täten har drygt 800 meter till mål, går strax ut på den sista bort i långsidan med 5 Corianos i andra spår. Ryggledaren följer 2 Make It Best med sen i andra spår 4 Firefighter. Har i sin rygg 3 Juvelos längre ner i andra spår 10 Rely on Me. 6 King of Mine, 5 Corianos, nu via tredje spåren attackerande 4 Firefighter. Med också avancemang följer 3 Juvelos och 10 Rely on Me. Mot slutsvängen 6 King of Mine, 5 Corianos och i tredje spår 4 Firefighter med rygg följer det 3 Juvelos. Vi har nu i rygg på ledaren 7 Benita, vi har i andra spår 2 Make It Best. Drygt 300 meter till mål för 6 King of Mine, vi har 5 Corianos och via tredje spår 4 Firefighter. Ur slutsvängen in på upploppet 6 King of Mine, längre ut i banan 4 Firefighter. Det 4 Firefighter som går fortast just nu har grepp på 6 King of Mine, 5 Corianos. Mindre än 100 meter till mål, 4 Firefighter, närmast följda 6 King of Mine. Vi får här något mål, 4 Firefighter, Henrik Svensson.